Ja, det är dags för dig. Jag är hungrig så in i helvete. Jag plockar fram lite frukost, Macke, för fan. Tre kakor. Tack. Från här. Ja. Fan, det skulle vara skönt att slippa gå till skolan idag, tror jag. Det känns jävla kallt ute. Ja, mm. Hur kallt? Kolla tempen, hur kallt det är ute. Ja, gå och kolla. Jag går och kolla. Det är för kallt. Kan inte du ringa och höra med farsan om han kan komma och hämta oss? Läppe, ta det. Ringa. Okej, okay. Du är ju yngst. Tränäs, ring. Okej. Okay. Nej, är Karl Eklund där? Ja. Hej pappa, Rasmus. Du, det är lite kallt ute i... nu. Så tror du skulle kunna komma och hämta oss? Ja. 5 minuter, okej. Okay. Hej. Han kommer. Han kommer. Bra. Går vi ut i vägen då och väntar? Ja, klä på dig grabbar. Håll och bli galen när han blir sen. Kom igen. Ja. Tjena Kalle. Tjena. Du, jag skulle upp till sommarstugan och borta en vecka och så behöver ha en kabelskalare. Ja, du, inga problem. Ska inga jag problem. Det? Ja, jag använder mig, det är inga problem. Jag hämtar den. Skitbra. Skitbra. Jag visste det. Bra. Ta en annan gång, jag vet inte. Varsågod. Skitbra. Tack så mycket. Men när ska du tillbaka den här? Nej, ta den där. Jag behöver inte ha den här. Tack så mycket. Hej, inga problem. Ingen fara. Hej då. Läxan vinner de idag. Ja, det ser kärvt ut. Vem är det nu då? Ingen aning. Ja, vi måste ta det där sen bara. Inga problem. Tjena Kalle, jag tänkte kolla dator och så. Har du någon dator man skulle kunna lägga? Ja, absolut. Inga problem. Det kan du göra. Jag använder nu och kollar på lite bilder på barnbarnen, men jag hämtar den. Inga problem. Hej. Vi måste låna ut datan, Karina. Vi får kolla på Nisse sen. Men vi tittar. Ja, men det är ingen fara. Vi tar det sen. Det är inga bra. Ingen fara. Här är inga problem. Men jag bara kollar. Ja, men sådär. Ta den du. Sådär. Varsågod. Hej. Ja, vi ses. Tack så mycket. Hej. Ha det. Ingen fattar om man visar vägen eller känner vilket håll vinden blåser på. Då kommer alla locka hem till mig med rösten fylld av gråt. Och säger vem i hela världen kan man lita på.
fan. Tjena, hej, Kalle, vad länge sedan. Hej, hej, tja. Du, min tv pajade i natt. Jaha, låna min. Ja, du har en extra. Ja, jag ligger och kollar, men ta, nej, ja, nej, ta min. Jag kan kolla en annan gång. Ja, ja, vi hörs. Okej, hej. Här, varsågod, ta honom. Tack som fan, ja, Kalle, vi får tillbaka ändå med en månad. Absolut, ja nu, jag kan kolla på tv en annan gång. Tack. Vi hörs då, hej då, hej. Hej. Så jävla ensamt hemma. Okej. Du har inte en brud heller jag kan låna. Jo, absolut. Låna Karina. Ja, du har det. Ja, det är inga problem. Du ska inte använda den. Nej, jag har haft den så länge så. Det är lugnt. Jag hämtar den. Ta den lugnt då. Ja, vänta. Ja, hej. Karina, du får komma lite. Det är en kille som är ensam. Han vill låna dig här. Kom. Va? Jo, kom. Det är ingen fara. Nej, men. Jo, men vi träffas nästa vecka, lilla fru. Nej, men. Jo, men det är ingen fara. Du är så ensam. Du får ju ställa upp här. Kom. Här, va? Hej Karina. Ja, titta. Ja, låna henne nu. Vad bra då. Ja, absolut. Du behöver inte ha några skor. Ja, ja, absolut. Jag kommer tillbaka när jag är klar. Ja, absolut. Ja, men ha det bra då. Ja. Tack så mycket, Kalle. Hej då. Hej. Nej. Ja, men kom nu. Nej. Säg inte nej. Säg kanske. En dag kan hända. Ha det bra, Karina. Hej då. Hej. Det syns nästa vecka. Ha det bra. Hej, inga problem. Hej då. Hej. Säg kanske. Säger du aldrig vi ses ej mer igen. Hej pappa! Hej! Hur gör vi det här? Varning på stan, för nu kommer vi som har oss igång hela dagen. Vi ska supa och slåss och ragga brudar förstås. Jävla risig bil, jag har ju en brud på gång där borta som jag vill helst inte att hon ser mig i bil. Ja pappa, du behöver inte köra ända fram va? Nej. Det är ju samma för dig. Ja. Ja, så du kan stanna här borta vid kyrkan. Nej, självklart kör jag ända fram grabbar. Ska inte du behöva gå eller? Det är lugnt. Vi kan hoppa av bakom kyrkan. Nej, det är inga problem, jag kör. Självklart ska du behöva gå, det är kallt ute. Vi kör grabbar. Ja, jag kör en bit till då. En bit till? Jag behöver inte köra ända fram eller? Åh, jag kör ända fram! Vi duckar grabbar, för nu börjar det bli så mycket folk man känner här. Hello.
efteråt. Hey!